Ja, det är Kimmo här, konstnär. Vi är på väg till Per Herngren, 29. Det är grupp 4. Vi ska se vad de har för sig där inne. Kommer in i... Hej, det här är grupp 4, Inga Lillman, präst. Vi är nu inne i Per Herngrens lägenhet. Ja då, Kim Wistedt från institutionen för globala studier. Och ja, vi är i Pers lägenhet som en del av ett kollektiv kanske. Hej, Oriana, masterstudent på HDK. Ulla Johansson, professor på HDK. Här kommer vi in i Pers arbetsrum. Hallå Per. Hej, hej. Här jobbar du? Här jobbar jag. Här är vår webbserver. Så att om man inte ser civil olydnad och icke-val så är man ofta inne just i denna datorn. 50 000 besökare från hela världen varje år. Så de kommer in i ditt lilla kontor här nere? Ja. Där inne. Många från Saudiarabien och Palestina går hit till de sidorna som är... översatta för att de är intresserade av civil olydnad och icke-våldsmotstånd. Okej. Ja, jättebra. Tack ska du ha.